Ja, hej vloggen. Som ni kanske märkte häromdagen så råkade jag visa lite bröstvårta, vilket inte riktigt var planerat. Men nu har jag ju faktiskt en liten tjocktröja på mig och det är ju jättebra, tycker jag själv då. För då slipper ju YouTube och markera mig som icke barnvänlig. Ja, det är onsdag idag när jag spelar in, torsdag när ni ser den, troligtvis. Eller om det är fredag eller lördag eller söndag, när ni nu än tittar på den. Om ni tittar på den. Jag ska göra mig kortfattad här. Ja. Det var allt. Nej, men alltså, jag vet inte vad jag ska säga just nu bara. Det är lite svårt att hitta orden, kan jag nu säga. Och det är ju bra när man inte kan hitta orden. Typ inte alls. För jag pratar med hjärtat, ifrån hjärtat, så då blir det som det blir. Får den ju säga med en gång. Ja, men det är bara vaktmästaren som kör med gräsklipparen ute. Som vanligt. Troligtvis kanske sista gången för i år. Så det är skönt. Oh, det luktar klippt gräs. Ja, jag har fönstren uppe och ifall om ni undrar varför jag har det så är det för att få in frisk luft. Frisk luft har ingen dött av. Inte ens jag. Ja. Så ja, imorgon på fredag, imorgon då, i och med att det är på fredag då, alltså på fredag som det är imorgon då, när efter den här videon så kommer ju fredagsfrekvensen ut, som jag ville påminna om många gånger. Så den hoppas jag att ni tittar på och gillar, kommenterar. Och gillar ni den här så gillar ni den här, gillar ni inte så gillar ni inte. Det är upp till er. Men vi ses i nästa video. Hej så länge. Hej, hej, hej. Oj då, jag glömde trycka på stopp. Oj då. Ja, ja. Tror jag tryckte på stoppet, men jag kom inte åt stoppknappen, så ja, det var ju synd. Så ha det så länge.